Ja, hej och välkomna till denna instruktionsfilm för lockpipan Nordic Boar, en lockpipa för vildsvin. Vi har tagit fram den tillsammans med Nordic Gear som drivs av P.A. Åhlén. Tidigare pipor som du säkert känner till är ju Nordic Predator och Nordic Row som använder för att locka räv och rådjur. Vildsvin går också att locka och det finns ju många läte som man kan använda i sin jakt på dessa. Och Micke, du vet lite om hur grisarna fungerar socialt och så vidare. Vad kan vi säga om läte? Ja, det är det handlar om. Ska man locka vildsvin så ska man imitera deras läten. Och vildsvin är ju sociala djur, flockdjur som kommunicerar med 10-tal olika läten. Varav det finns ett par stycken som sedan tidigare används i olika typer av lockpipor. Till exempel så kan man locka vildsvin med hjälp av deras ångestskrik. Den här amerikanska pipan gör det till exempel. Vi har inte haft någon större framgång med det här med ångestskriken. Det är helt enkelt att en predator tar ett vildsvin och att då locka till sig resten av flocken eller framförallt suggan då. Och det kan man ju frågasätta vilket värde man har att locka dit suggan då. Eftersom i all jägarmässighet så avstår ju för det mesta från att skjuta henne. De här fungerar ju tydligen i USA eftersom de syns ganska mycket där. Men vi har inte haft någon framgång. Och det kan ju bero på att vi inte har det predatortrycket på våra vildsvin som man kanske har i andra världsdelar. Vildsvin har alltså inget behov av att komma till undsättning i och med att de inte är vana vid att det finns några vargar eller björnar och liknande som attackerar deras avkomma. Så det är i alla fall ett sätt. Ett annat sätt det är att imitera när sugorna blir i brunsttider ansatta av galtarna. Det låter ju som kan ju, i november när brunsten är full gång så kan det låta som ett smärre grisstall ute i skogen. Det är ett ljud som vi inte heller har testat oss fram till något större resultat med. Utan det som vi tycker fungerar det är, ska vi kalla det för nöjd och glad ljudet. Ett brummande ljud som talar om att grisen känns harmonisk, här väntar inga faror och så vidare. Det är egentligen det ljudet som den här pipan Nordic Boar imiterar bäst. Den är svårare att göra de andra ljuden med. Och vi har inte lagt oss in om att göra det heller eftersom vi inte tycker att det fungerar med vidare. Utvecklingsarbetet på den här kan du väl ta lite grann om, Tobbe? Ja. Jag själv började använda lockpipor för vildsvin för ett par år sedan för tyckte det var väldigt intressant. Köpte på mig en uppsjö av olika pipor och de fungerar helt klart. Men när man då ska ta fram en pipa så vill man göra det bättre. Och vad vi har tittat på bland annat är ju materialval och även utförande. Denna pipan har då en, vad kan vi kalla det, teleskopisk funktion på själva slangen eller röret här. Vilket gör att den tar mindre plats i packning och i jackkläder när man ska ut och jaga. Och det gör ju helt enkelt med att man har en större tillgänglighet på pipan när man väl är ute i skogen. Om man jämför med till exempel en sån här som den här kontinentala pipan som fungerar bra så är den ju betydligt klumpigare att hantera. När man slår mot utrustning och sånt så får man lite klunkande ljud och sånt. Så kan man säga det också att det här ska ju då föreställa luftstrupen då på vildsvinet. Vi tycker man får ett fylligare ljud med en lång och ja, någonting som är väldigt likt en luftstrupe då så att säga jämfört med de här som är lite smärre och tunnare. Du får ett bättre vibrato och fylligare ljud då. Mer ja, naturtroget. Ja. Sen har vi också materialvalet. Ett material att titta på det är trä, men trä har en förmåga att ändra sig när det blir fuktigt och så vidare. Därför med ett sånt här syntetmaterial så får man en pipa som får en längre livslängd och den blir hållbar helt enkelt. Så det är väl det vi har tittat på när vi har utformat pipan och att vi får ett naturtroget ljud som är lätt att använda. Och då kommer vi in på det här med hur lockar man vildsvin? Och det första vi ska göra klart för oss är att man lockar inte vildsvin på samma sätt som man lockar råbockar i brunsten eller predatorer som räv och så vidare.
de kommer alltså inte normalt sett kan man inte förvänta sig att de kommer springande i galopp för att undersöka vem det är som blåser. Utan det är en lite annan taktik. Och det ska vi gå in lite grann på. Och då är det tre scenarier som vi kan se, som vi har testat och som vi ser kan fungera då. Och det är i samband med åteljakt. Det är i grödor, alltså ute på fälterna under den normalt sett varma årstiden när det gror. Och man kanske ska jaga ute i vetefält och så vidare, majsfält etc. Och det tredje sättet är att man jagar, alltså söker upp tänkbara daglegor för att locka fram vildsvin, till exempel runt tätgranplantering fram till kanten, eller till exempel till en, också kan man tänka sig en majsåker och så vidare, att man får dem aktivt att komma till den. Och det är egentligen den svåraste biten. Det som vi tycker den passar absolut bäst till, de här lockpiporna, det är att invagga vildsvinen i trygghet. Då har vi tagit fram en pipa som vi själva tycker är väldigt naturtrogen, att härma det här nöjd och glad ljudet. Så den är lättblåst, vilket är också viktigt. Och den fungerar i alla lägen, den jammar inte ihop. Ni som har använt lockpipor vet att det är rätt som det är, så skär de ihop helt enkelt. Det gör inte Nordic Boar. Men hur använder man den då? Ja, ett ställe där man har nytta av den, det är på åtlarna. Och då kan man ju fråga sig, varför ska man ha med sig en lockpipa till en åtel? Där finns ju redan det som grisarna vill ha. Men jag tror det är ganska många av er som har suttit på en åtel där man hör att de tassar omkring i utkanten, men de vågar inte gå fram. För det här är ju mest intelligenta djur vi har i skogen. De är fullt medvetna om att det här är ett farligt ställe. Och de vill vara riktigt säkra på att där inte sitter någon elak jävel och skjuter på dem helt enkelt, va. Så många av er har kanske varit med om att först kommer kultingarna fram och sen går de jättelänge där. Man tror att de är moderlösa, att sist kommer sugaren fram. Och några galtar får man inte fram för att de vet om att det här är farligt, va. De går till och med slår en ring runt om i åten för att konstatera så att det inte är inspår av någon människa och så vidare. Och kommer de väldigt sent på natten, kanske på morgonkvisten. Hur kan då Nordic Boar hjälpa oss? Jo, man kan alltså invagga vildsvingen i en falsk trygghet. Man talar om för dem att här finns redan grisar framme som är nöjda och glada och de känner sig trygga. Man sitter och imiterar det här ljudet. Och det gör att man kan få fram dem. Och de bryr sig egentligen inte. Som ni ser på filmklipparna här, så vi kallar på dem. Och de registrerar. Det är precis som att vi inte... Det verkar ju som att de inte registrerar egentligen att vi blåser. Men det gör de ju. De uppfattar det som naturligt. De fortsätter äta. De känner sig trygga. När vi gör det här brummande ljudet då. Sen har vi ju då i utvecklingsarbetet testat att göra lite andra ljud. Som till exempel här så testar jag att köra ett fågelångestläte. Och som ni ser så tycker den här galten inte att det här var speciellt lustigt. Utan de far iväg. Men de kommer tillbaks igen. Så de uppfattar ju inte det här som att det är någon mänsklig aktivitet som ligger bakom det. Det är ju så att vi får in en del rapporter på att vildsvin kommer på predatorpipor. De hör att det är något djur som ligger illa till och så sticker de dit för att se om de kan få sig en mumsbit om också. Men just de här grisarna var inte attraherade av det. Vi provar även att köra det här grisångest, alltså kultingskriket då, när en mindre gris är illa ute. Och det tycker de inte heller om, som ni ser. Men jag kan lugna dem igen ganska snabbt med det här trygga ljudet då. Så de är kvar alltså. Men det som är lite unikt i de här scenerna som ni ser här är att vi har en hyfsat stor galt, en 130 kilos galt ungefär. Han är inte så våldsamt gammal. Jag sitter och siktar på honom och funderar, ska jag skjuta honom eller inte? Men jag tycker det är en sån här påläggskalv. Han ska upp något år till i ålder.
Det är lite grann som att skjuta en gaffeltjur eller skjuta en gaffelbock. Och sen har vi några yngre galtar som är alltså runt 2 år, sådana här 100 kilos galtar. Och de ska givetvis gå vidare de också. Det här är ändå grisar som, och det här är en sugga med kultingar. Så det här är några grisar framme som ändå har några år på nacken och varit med om en del. Men de köper det här ljudet rakt av. Det är inget snack om det. De känner sig trygga och jag kan störa dem. Och det är svårt att se på kameran här, men jag sitter alltså 30 meter ifrån dem och testar olika ljud. Och kan och lugna dem med de här trygga ljuden. Så de går där helt och känner sig behagliga till mots. Vi ska titta på ytterligare ett klipp från en annan åtel. Här sitter jag då helt öppet tillsammans med kameramannen. Ungefär 40 meter ifrån åten en morgon. Och jag lockar inte ut några grisar, det gör jag inte. Utan jag väntar helt enkelt till de kommer. Det är en sugga, 2 suggor med årsgrisar då. Som går där fast jag sitter och småbrummar lite grann. De registrerar att det finns någonting. Och en av suggorna kommer upp för att titta närmare. Hon är alltså inne på 15 meter och ser ju att det här är något som inte stämmer. Va? Och far iväg. Och sen börjar jag tuta i lockpipan. Och som till synes så kommer hon tillbaks igen. Och de fortsätter äta. Och det har jag väldigt svårt att tro att de skulle gjort om jag inte hade haft lockpipan med mig. Så det här är alltså ett utmärkt hjälpmedel som jag ser det på åtlar där vildsvinen är lite stissiga. De är skärrade över att veta om att det här kan vara en farlig plats. Scenario nummer 2, om vi säger så, det är ju där man kan använda Nordic Board ute i fälten på sommarhalvåret. Här är PA ute och smyger sig fram och upptäcker då ett rätt stort gäng med ganska stora grisar som går och betar då. Och han använder pipan för att ta sig närmare. Alltså han går ju ganska öppet och återigen så är det svårt att avgöra på kameran hur nära han är, men alltså när han är som närm så är han inne på 30 meter i fullt dagsljus. Och vildsvinen är fullt medveten om att det är någonting annat, men vi uppfattar det som att Nordic Board hjälper oss till att få dem att finna sig i att han är där. Och till slut blir det lite för mycket för dem så då sticker de iväg. Men springer alltså bara 100-150 meter och sen stannar de och fortsätter att äta. Och det är någonting som är väldigt, väldigt ovanligt skulle jag säga för vildsvin. För när de väl har börjat att springa då brukar de sätta sig i säkerhet om de känner sig otrygga. Så det är riktigt intressanta reaktioner vi får med lockpipans hjälp. Du har lite andra erfarenheter av där det varit mörkare. Absolut. En av utmaningarna vi har haft när vi skulle göra lite senare till den här instruktionsfilmen, det är ju rent tekniskt att filma på nätterna. För de flesta grisarna jagar man helt enkelt av dygnets mörka timmar. Och även om man kan tycka att en sommarnatt är ljus eller när det är fullmåne så räcker alltså inte kamerornas teknik till att fånga detta på bild. Men det här scenen här med PA är ju väldigt talande för det jag har varit med om ett flertal gånger. När man smyger på sommarnätter i grödorna. Det kan vara sockerbetor eller vetefält. Det är ett flertal grisar som jag har skjutit eller kommit nära så jag har kunnat skjuta om jag velat. Som när jag har gått i grödorna kan jag inte sett grisarna själv för att det är så pass skumt. Man har stött grisarna
Men man ligger rätt i vind så grisarna, man ser på dem att de blir liksom lite oroliga, vet att det är någonting. Men så fort man börjar brumma i lockpipan så lugnar de ner sig, börjar beta och sen kan man ta sig in meter för meter med att med jämna intervall brumma. Inte för mycket men sådär lagom. Någon gång per 5 minuter eller något sånt, eller när man ser att grisarna reagerar och tittar upp så kan man brumma till och smyga vidare in på grisarna och komma in på ett skotthåll och skjuta ett jägarmässigt skott. Så att det är ingen tvekan om att pipan funkar under de förhållanden på rätt sätt. Man måste hela tiden ha vinden korrekt givetvis. Ja, det är ju A och O. Jag menar, i samma ögonblick som du får en doftmolekyl av människan så är det ju, då kan vi blåsa hur blåa i huvudet. Det hjälper ju naturligtvis inte, utan vinden är ju A och O. Nej. Det tredje scenariot, absolut svåraste, det är ju att få vildsvin att springa till en. Och det kan man få då och då. Och det är de som kommer då, det är normalt sett fjolingar och yngre galtar. De blir nyfikna helt enkelt och vill undersöka vad det där är för någonting. Tar man suggor och suggflockar så ska man inte räkna med, för de kan möjligtvis gå upp och kolla, som vi såg i tidigare klipp här när jag sitter på en åtel. Men de har inget behov av att söka kontakt. Utan det är normalt sett yngre galtar vi kan prata om. Och det är ju nog så trevligt det är ju. Och det man gör är att man tar sig upp mot dagläggarna. Där man tror sätter sig och försöker locka dem ut mot kanten. Eller i en gröda där man inte kan se dem, utan man lockar, kan få ut dem så man kan få ett skottillfälle. Vi har en scen här som Tobbe varit med om. Ja, detta är ju förvisso ingen dagläga, men scenen här visar ju väldigt tydligt hur vi har en unggalt, bedömt 2-årsgalt, på en foderplats som när vi lockar kommer rakt ut mot mig. Och uppskattat där han helt enkelt ser oss, och kameramannen ska försöka ändra lite med kameran, är den inne på en 15-18 meter. Och det visar ju väldigt tydligt att de kan komma rakt fram. Och jag har varit med om det någon gång ute också på fält. Jag kommer ihåg en i fjol somras satt och vakade på gris och ser en gris i handkikaren på en 200 meter ungefär. Och börjar locka. Och detta har jag gjort flera gånger tidigare, men liksom inte haft dem till att reagera. Men den här grisen, det var inget snack om saken. Att när jag lockade korta bommande så började den gå rakt mot mig. Och när jag hade ett uppehåll en stund så började den vinkla av tillbaka mot sin gamla växel. Körde några locktoner igen. Och så kommer den tillbaka upp mot mig, att jag hade den inne på ungefär 70-80 meter där jag fick ett skott på den. Och det var ju en yngre galt som var ute och helt klart sökte kontakt med en annan flock. Ett ovanligt scenario, men helt klart något som händer från och till. Mm. Och det är mest spännande naturligtvis. Ska du ta och visa hur man använder pipan? Ja, absolut. När jag själv använder den här pipan så gör jag på det följande sätt, att jag blåser ganska korta tonstötar och där jag stryper ljudet på slutet som låter på följande sätt. Två, tre gånger på det sättet. Och sen ingenting mer på ett par minuter. Man ska inte, jag tror inte man ska locka för mycket. Jag upplever att det kan ha en att grisarna blir oroliga av den anledningen. Och sen så kör man vidare på det sättet. Och som alla förstår så är det här inget ljud som bär som en rävlockpipa. Till exempel en harångspipa som kan bära flera kilometer. Utan det här pratar vi alltså hundratals meter max, om det är ideala förhållanden med vindstilla och så vidare. Så när man ska locka vildsvin så måste man vara nära dem för att de ska helt enkelt ska kunna uppfatta det. Så det här är alltså ett lockinstrument som skiljer sig ganska mycket från andra lockpipor, men kan vara nog så effektivt. Sen kan man väl också nämna att när vi har varit i kontakt med jägarna på kontinenten som har lockat,
med sådana pipor, så säger de ju att om man ska locka mot en dagläggare eller en gröda, så pratar vi att man måste göra de här ljuden med jämna mellanmål i alla fall 20 minuter, en halvtimme, så de kan ta sig. För de uppfattar ljudet då som en socialt ljud. De är betar kanske själv i grödan i närheten, men de drar sig sakta mot den platsen när de hör att någon artfränd är, va? Men det är inte så att de kommer springande, så att man måste vara lite tålmodig. Mm. Och locka, så, som Tobbe visar här, 3-4 locktoner, så gör man ett uppehåll på några minuter och så håller man på att repetera. Man ska alltså inte vara för intensiv, utan då tror jag det här intelligenta djuret kan bli lite misstänksamma. Nobel, det här är en instruktionsfilm, men vi tänkte som avslutning visa en jaktscen där vi just tar oss nära en åtel. Och där vildsvinen blir lite, de märker ansmygningen, men pipan gör att de kommer ut igen och det blir ett skott. Och som sagt, va, lycka till med Nordic Boar. Det är en fantastiskt spännande jaktform. Ja, när vi kom hit ut så var det två större grisar som var väldigt, väldigt oroliga. De sprang fram och tillbaka. Vi kom in på 40 meter ungefär. Lockade lite, så fick vi se här att ner från högerkanten så kom det fram mera grisar. Och vi lockade på och på, och det lät som att de blev mindre oroliga, verkade som i varje fall.
Och sen var det en liten gris då som jag tycker stod lite bättre till än den andra, rätt storlek på också. Kändes som en bra smäll. Nu rusar in i planteringen, så vi går och tittar först innan vi går efter och hämtar hundar eventuellt. Ska vi gå fram och se om det är någonting? Och när vi går tillbaka och tittar på kameran så ser vi att grisen är klart träffad. Kanske lite snett genom grisen. Vi har blod rakt över in i sitkagranet. Klockan är 9:30. Det är inte särskilt trevligt att krypa kring in i det sitka där, väldigt stickigt och så. Så jag har hunden liggandes 5 minuter bort i hundgården här, så jag åker hem och hämtar en gammal forstetika, så kommer jag tillbaka sen. Åh, vi drar ut den här till bilen. Åh, är en duktig Dieselsson. Lite hussipa den själv. Åh, nu går vi. Kom, nu går vi tillbaka.